Gå piser, dit som kommet her i dag, og gå til død her hjemme. Jeg skal bjøre dere hjertelig velkommen av Pisefond til Gøtsande, til Pisen 2020, vi frastå. Det var ikke men vi frastå. Oppat inn der Jøkken taler, nå kommer vi til Jøkken Kampsdal. Omstøvner har vi først, vi ikke får helt til Pisefond som vant. Men vannende får vi denne gode løtt og sammen her i Sanden, Høvastalt. Av skrånene vil Piserøa, Gjesterøa, og innslå underspill fra Foklafjøra Hotnorkester. Jeg halte at vi færre bare i gang, og vekkene Pisene vil det Christian Bøkesvang som kommer og halte røv. Gjør så vel. Ja. Gå till det. Nu är det vi som stannar här. Det är inte allt som vi vant av, men som pott så flott året i telteposten, kanske en mer hatgörligt än av vår. Och i trojar har vi nog inte kvar att öron, bäd, blockar och frugårster. Vi tar knutit många tött vinnare på ont, som vi är för löven. För simnar så gärna, ja, tja som och fyra, trackar vi för första för inom döttnar av minnanskolan av Kampsdalen. Det var allt nytt och främmande. Vi kände fa och visste inte vad det var, vi nu får i hållt vi. Från första dagen hur skolan och Lashla skolans just ett mäknararbete jag finns trivna och hona vi har sett. Så vi till det, nu vi stannar över hållt annorlunda piser av Gøtsande. Kommande dagarna för vi flocksvis och halt är allta präkvandarna och medan attra till att vi nu är lien. Och att vi Kampsdal i Nolio. För somme hur lagen vi lagt och groj. Ta det vi kom fram av mal, fram av en värra av loj torra. I nästa världen långt i action. Fjonnor, hur mjörskenlig tunkor och fjallbejra så värar. Ta hur vi gått, vi har trickon och gå om bäklandet. Bär familj, vinon och läraren. Till vi tar stole är vi nu komna mal. Framtiden skunder jöknon och mjörsken är horven. 104 piser är vi nu som stand här i det. Samman. Men då är vi ett ösne 104 anstakningar. För vi synar i bakgrund, vi synar i sjövo. Vi har flera förra donaliga så idrottarfolken och tonläggaren. Och kvant det och trojar har vi nu omgänges kvann annan och har så satt vi åkar imisko sövon och avhon ruika geranste chakvarnören. Till just dessa imisklägar som vi finner i kampstället som männa sociala fördögar åkara. Således är vi ute i samhällen kunna virka och föra samhällsskutna av Nudjakels. Åkar höjmor i tann han är i det tack om vi är imisklägum. Och hör oss inte alltid gör samt om allt, det just det som frasses rattor, att huxa imisk och kunna vara imisk. Vi ger åka demokratiska samhället till den heim som man är blivit i det. Som Voltaire säger under franska koloniteten, det är inte fraste och vi tog som du säger, men jag vill toucha för din rätta sida. För 3 månader sedan, för Geranstövren som vi känner han i sår. Den heimren som vi känner vi framgång och fer, vi fotlar skruv och 24 för fullkomlig stopp. Det var den heimsomfattande coronasmittan, kransasmittan som det mestjer, kort i heimen i verskfall. Den sista skolatun som vi i Arabus hade glätt oss till, för frikjete. Hetta tog vi 17 årsök. Coronasmittan, kransasmittan, kom som i väster vid Atlant om att göra av och möt. Men nu stannar vi där. Sankt Hansdag, midsommarsdag och fäktnast. Och så sviar nöjda vi blommor till umentan av glädje och kärlöga. Sviar nöjda händande blommorkrans
blåmo corona, til å minnes atra glede og vevn. Vevn om bedre tøyer, for jokken ødel. Vevn om at øysene vit, jo ikke er 8 folk innan utrått og tøvnløk, innan politikk og visende. Ja, at øysene vit er gau. Til det tror jeg han støybaren, som vit hater alt av Johansøk og det, sankt hans det. Han tror henda bådskap som en unglinger i Miestre grøtte fra for 2000 år siden. Hesum bådskapen livren. Hver den øyneste menneskene hever videre, og det har øysene vidt. For jeg vil ha kommet gøtesand, og det har vi vært nødt til strutst. Strutst for det som vi for 7 år siden, før vi holdt vi. Løyen er ikke vært løyt. Som vi har mistet en av våre kære, men som har øysene funnet kærlega. Paul F. gav i 1942 iskingene og kunde ha tøyer hevet ut. Første øren til leva såleis. Og kunde ha tøyer hevet vidt ikke kastet inn det, ta vi til å ha etnen av vunnet, så hun ikke rymte av seg. Det vil du mange akkurat yngsta kunne gjørt i Jesu ungdomsåren. Men tøyen stender røyes det, og vi vil ha nødt til å kjempe bojere. I en heime vi atkjens trobeløygon og medstøvun som vi tesa søgnaste tøyina og oppleva nok av vi vold, ofrie, økta og hæter og heratret en av heimsomfattande pandemi hetta veri koronasmittan. Ta vil det å alluga all høyda artikken om at drøyma størst og å sikta høgt her i løyvnum. Tøy som amerikanske rapparen Kanye West så vel sier det, strempa etter stjøtten som du detter, lender du en skutsk. Hetta vil du vita natturbreitene til å sagt ver en vanlig jukkan til ikke blir til å lenda en skutsk. Bådskapen er til dyra bærer, det er nemlig hetta i vil høyda tikkum. Drøyme størst, til vi kunne se utrolig nekv, til vi setter nok for eia. Mange teg i stora fyrtøyene som er å komme. Eufrier, verulagsbrøytingar, individualisering og normløse. Hese vantar høytta gerans til okkara. Folk som Vladimir Putin, Greta Thunberg og Jürgen Habermas. Tjeva folk han har reiant umyndan av i hvert de skal komme. Hesen øtten for okna stora. Men nu standa vi til. 112 nyklagta piser. Og tog i sige tikkum, øttest ikke fyrt tøyene fyrt framman. Tid har vant okkom vel, og tid er i gau håndtum. Framtiden er i gau håndtum. Og til okkon, som nu er kommet til å veia mot, og ikke vita seg løy, vi er ikke bensjen. Tid etter ikke byrjan på endan, men enden av byrjan. Godsykning og blyan byr ikke ødlom tikkun av lusløy tikkara. Gløym ikke, framtiden er okkara, og vi får saman i fela av menna okkom og land okkara. Takk fyrir.
Vi tackar Christiane för rövna och vi tackar Hotnorkestern för läge. Och jag hade att omkvarve gör det inte mindre flott. Gäster är i kväll, det är inte bara en kväll. Hon är kläckt pisa av mina makamställe. Hon sitter så första skoj som lökningskvinna, som yngsta lökningskvinna näkrantoj. Och så är hon inte minst cirkus och dama. Jag ska bjuda Harry Potter välkommen att bära fram röv. Gå pisser. För 8 år sedan hade jag min första skola av studentaskolan av Kampstallet. Jag minns väl känslorna som jag hade. Jag var öliga nervös, det kittlade i budgeten, men jag var också öliga spänt. För framme var en gerande staver och jag någon nutjon omkvarve, vi nutjon människor och en nutjon avbjörngon. Tror jag skjøttene stod akkurat her som tidstanta i det. Vi nutjar studenter hikko og høtte noen sammen med mine floksfeller. Vi hadde et strutt sammen for å nå mallinjene. Heimeren la vi åpen for oss, og det kjentes som bare hovfløye sette mørsene. Men min pisetøy kan ikke sammenberes ved støvnene som tidligere jo i det. Nesten alt ørvise. Tykker pisetøy ikke ensåttet umiddag til at hun får avere. Coronakreppen kom brottelig av oss, hås vi visste om henne i flere viker og åren. Alt for ett var alt stått nye og utsendt hjem. Jeg skylder vel om det kan kjennes overrattvist, tja tykken. Tid av gold i en dyran personlig pris for kreppene som vi øtler i. Alle faknaren, jeg hører til så tøyne tja tykken, enda varsler, søste skoledier, heikvovarsler, pisepunkt rundt det, og så ikke minst sommere som pleier å være fullt av festivalen og varslen ørvelse. Men håas faknaren og hatjerheltene ikke ens og tid det vanta, så sier den den samme. Til samt nå vi hikkvinne og høtt noen, og vi en oppleving og begynte til konsermen. Det bare tid og tykkere arkenger, og vi kjenner støvene at jeg pisa midt og i hese allheims farsøttene. Hesen sier den vunden, og alt løyve sendt for framman. Til det finner jeg prekk, og vi skal bruke setten i løyven. Men minnes til at det som stender i pronen definerer det ikke. Karakteren en løtemynt. Lad han ikke takke reie av tikkene. Du tykker vi større enn tale som stender i pronen. Kommende tøyene for at de får åteljende råd og spurninger om framtøyene, om hva det atletikken og nær. Det är gott att sätta sig mål och att ha en starka driv med. Men några mänskliga enläkare har också en stor antydning. Min råd till tikkon och en tog här stress och prestationsangst ger sig och rikvevis börja skolan och i samfunnet som helt det tog hese. Det var inte skumt. Det skulle inte samarbeta tikkon vid de som stand under linjen till knyta. Det kappas inte. Og det er større tøytning, hvordan tid det, enn hvert tid det. Vi nøyes ikke at optimeres og at selvrealiseres, coaches, vise at toppavrik, renner skjøtere enn tilbyr og at nå alt. Vi kunne ikke alt, det ber ikke til. Vi jo ikke perfekt, men det er faktisk finnes slag. Danske professoren i Salafrøye, Sven Brinkmann, sier såleis, Leslie omsett ur danskene. Om du också positivt kvant den enaste det, arbeider hardt, strempar etter å være beste utgaven etter sjølven, hever inspirerende folk rundt det, og ånga de gjør opp, så ingen mørk fire hvordan trøtt du er. Vi kunne menne noen og bedre noen. Vi må også minnes at vi en no-go. Løyve ikke en kapping, til vi vinner ikke til endans. Vi skulle ikke matas og kjipas til stie i mån til hva arbeid vi har, hvordan penger vi tjener, eller hvordan vi då skapa en goda mynd av våra liv på Instagram. Om vi väljer att fokusera på våra egenlikar och våra människolighet och det som faktiskt är vir i livet hellre än en eviga kapping, så tycker vi att vi sätter större pris på allt som är runt om oss och det som verkligen har tydning. Att livet som har vi tajmon som är runt om oss, att lusta och käkast
att läsa och att lära, att vara förviden, att göra gott för ånder, att standa samman vid heimon och ha värre än vid, att standa upp för tog som vi halvt är rätt, och att ha det vi har standa fast vid det. Och är vi strempan etter meira og få fokus på ur ötlun som vi gjerra, har med annat ført vissar en heim og i vevlagskreppe, en heim vi växande ojauna, samfunnet her stresser en växande folkasjuka, en gerande sted her vi ikke njóta vanlige løtnar til vi lever i konstanton FOMO, og et samfunn som så uppdelt at vi via missa sammanhangskrafterna. Vi har sannelig tørva å finna jaunvagina atr. Coronakreppan, som tid alltid för att minnas, kan vanande lära oss och minna oss av sammanhangskrafterna i samfunnet. Att vi kunde ta vi standa samman och ta vi det fel att göra det rätta och bästa för våra medmänniskor. Det som vi saknar om mest med vi var känt hem var inte att optimeras och att självrealiseras och att renna skjutare, men det människoliga sambondene och egenläggande. Samveran, goda pratene, allt det stuttliga och det goda som hjälper oss och för oss att söka det goda i livet. Tidren helt säljer argänger som vi finner tandlärdomen vi i bagagerna. Bruker lärdomen väl och håller i resten av oss ta tid halta att vi börjar glömma natter. Om näkare kan bryta heimen så är det ungdomren i det och i framtiden. Gå pisser, hentan togen tickare, njótjana, hjärtaliga tlukk vid pronon, alla bäst och etno, och gott flå kvar en tid så enda. Tack för det. Ja, tack för det. Ja, för allt att slå här. Tack för det goda rövarhörver. Nu får vi den närskast önnen ända. Och jag ska tacka Ödlund som mött upp här idag. Och så ska jag också tacka Ödlund som har fyllt till Malmö och har valt att strömma fonten. Och ja, så ännu en för tacka Christian för rövo och tacka hotnorkestern. Och Fuglafjärd hotnorkestern. Och så ska jag väckna nämningarna av kampstället sända en särliga och stora tackarhälsan till Poll och allt det runt om han för att det gör sitt bästa för att få en så gåan ända på detta som gör det. Vi tar oss lite åtje och lite till kollana. Men det har verkligen arbetat hårt för att vi efter omstånden skulle få en gåan ända och på dessa 3 åren. Hade vi alla rå i samma bate så kunde vi sagt att dessa 3 åren blev vår rår utan enda sport. Men det här var Poll, VK, Randi VK, har var verkligen arbetat hårt för att vi där finns några goda där, högast allt. Och så ska jag annars minna av att myndatöka var 18 år. Och först var det felagsmynd och så var det flocksmyndir som var tecknar. Så var det pisnar var jag sant någon. Så ja, och fyllt väl vi så det går kött för sig så vi släpper fra frista. Och hel. Vi får ända vid första örnen av Tjosanch. Tack för
Thank you.